Är det där? Vänta, vänta! Det är någon som knackar på dörren där, vänta! Hej. Ja, hej. Mitt namn är Johan. Jag kommer för att prata om våran frälsare. Kan jag få komma in? Du vill komma in? Ja, precis. Är det där avstörsarna kan jag ha med Schmarrisberg? Eller, det verkar som att ni har någon familjesituation. Du är välkommen, ska... Habibi. Varsågod, varsågod. Ja, okej. Okay, tack, tack. Fatima, vi har gäster! Johan, varsågod. Känn dig som hemma. Min hem är din hem, okej? Tack, tack. Det var jättefint och modernt hem, måste jag säga. Jag trodde sådana som är bara satt på madrasser. Vilken madrass? Försöker du ta mina pengar, eller? Nej, jag ska inte ta dina pengar. Däremot så skulle jag vilja prata med dig om vår frälsare. Förlåt, Johan. Vänta. Min fru har gjort chai. Varsågod, drick. Varsågod. Åh, tack så jättemycket. Wow! Wow! Vilket gott te! Du gillar den, ha? Vet du vem mer som kan sätta smak på våra liv? Vår frälsare... Vad var det för något? Johan, kom, vi ska äta. Maten är färdig. Kom! Ska vi? Johan, varsågod. Den här maträtt, den är kött på ris. Den här maträtt, den är kött under ris. Och den här maträtt, den heter kubba. Det är kött inuti ris. Wow! Och vad är det där för något? Är det grönsaker? Ja, den här maträtt, den heter dolma. Det är grönsaker. Men inuti det finns ris och kött. Det här ser fantastiskt gott ut! Jag skulle jättegärna vilja prata med dig om våran frälsare, om det går. Johan, aha! Om du inte äter inte. Allting, min fru hon kommer bli arg. Johan, du mår bra? Nej, jag är så proppmätt så jag håller på att spricka det här när som helst. Johan, du skojar mycket, ha? Fatima! Fixa chai, kawa, baklava, fistak och frukt! Och glöm inte tårta! Nu räcker det! Nu stopp där! Alltså, jag behövde ingen te, jag behövde ingen dolme och jag behövde ingen kuba eller kiba eller allt vad det heter, även om det var jävligt gott. Fan, nu svor jag! Jag ville bara komma hit för att prata om våran frälsare. Kan jag få göra det, är du snäll? Inga problem, Johan. Varsågod. Du kan prata. Vi kan prata. Jalla, varsågod. Varsågod. Tack så jättemycket för allting, baba. Det här var supertrevligt. Inga problem, Habibi. Du är välkommen när du vill. Ah, min hem är din hem. Salam alaikum. Ha det så bra. Salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ha det bra, Habibi. Hej då. Hej då. Baba, vem var det där? Det där, det var... Man kan säga att han kom hit som Johan. Han lämnade som Yahya. Den här videon är i samarbete med Doenvang. Doenvang säljer bland annat tavlor och örngott med islamisk design och kalligrafi. Allt original och producerat i Sverige. De har även smycken och hijab i högkvalitativa tyger. Design, men framförallt kvalitet, är av största prioritering för Doenvang. Därför har jag valt att inreda mitt vardagsrum med deras produkter. Gå gärna in på länken i beskrivningen och ange koden Diyari15 så får du 15% rabatt på ditt köp.